Uppgift 10 eller uppgift 11 i Matematik 2C. En forskare väljer slumpmässigt ut några päron från ett genmodifierat päronträd och väger dem. Och som ni ser här nu, ni ser hur mycket de väger. Beräkna medelvärde och standardavvikelse för detta stickprov. Istället för att ni gör en och en, det här är med miniräknare, så jag ska visa hur man använder miniräknare. Så jag ska ta fram min skärm projekta om jag ska göra så sakta och så här eh, från början. Så so, därför att ja, man vet aldrig vem som tittar. Så so, jag hoppas ni har förståelse de som tittar hela tiden på mina genomgångar. Okej, okay. tio. Ska vi titta på stat så... So, Men ni är det stött redan, så so, exe, så so, kommer vi till den har. Vi behöver bara list 1 den här gången, så skriver jag allting. 145, 176, 123, 132, 196, 171, 169, 117, 154, 146, 165, 151, 156, 129, 160. Och det är 15 stycken som vi har. Ska vi titta först hur många är det? Vi ska kontrollera om vi har gjort rätt. 145, 176, 123, 132, 196, 171, 169, 117, 154, 146, 165, 151, 156, 129, 160. Det var sant. Och så nu ska vi kalkylera. Vi behöver ingen graf den här gången så det kalkylerar vi. Så vi tar den här, F2, är en äh, knappar. Så väljer jag en variabel, alltså F1. Som ni ser här nu, så har jag äh, 152,67 om man vill använda den där. I en bok så har de använt ska titta, tio, medelvärde medelvärdet 153 eh, som ni ser där. Men jag skriver medelvärde x bar är 152,6666 eller ungefär 153 gram pratar vi om. Det här är vår A. B. Forskaren uppskattar att det finns cirka 400 per på trädet. Och då, vad ska jag göra nu då? Ja, Jag ska ta fram våra sex stycken där. Jag ska ta fram min medelvärde. Så ungefär det, så multiplicerar jag det med 400. Så enkelt är det. Där. Så jag tar fram menyn och där Så här ni, har ni 152. 66666. Fyra stycken. En till. Såg jag där. 6 stycken ska det vara. Multiplicera med hur många är då 400. Som ni ser här. Det är 6000. 60 1066. 61 Gram. Om man vill omvandla den till kilogram så är kilo är lika mycket som 1000 gram. Varför vill jag göra på det här sättet? Därför vill jag vill bli av med gram där. Så nu har jag bara eh, 61 000 dividerar jag med eh, 1000 så har jag 61,066 kilogram. Eller bara 60, eran bok har använt 60 kg. 60 kilo, men jag skriver 61 kilo därför att det är den som jag vill. Men, men ni får skriva 60 kilo enligt boken om ni vill, men jag väljer att skriva 61.